Varför har två sensorer? Hej och välkomna till Inet. Det är jag som är Johan och idag står jag här med C-Series senaste flaggskeppsmodell Rival 600. Det här är deras så kallade one-to-one-mus. Grejen med denna är att den har två sensorer av goda anledningar och C-Series själva hävdar att det är första gången de här två sensorerna resulterar i riktig one-to-one-tracking. One-to-one menas att musen kommer läsa av din rörelse exakt varenda gång. Lika med att det finns ingen lagg eller någonting utan det är 100% precision från gång till gång. Med andra ord, hade man haft den sensorn så hade en centimeter på musmattan motsvarat en centimeter på skärmen. Men innan vi går igenom hela musen tänkte jag bara snabbt säga vad som ingår i paketet. Vi har ett litet fodral. I denna så har vi vikter. Det går nämligen att justera vikten på musen vilket vi kommer visa. Det är mellan 96 och 128 gram tror jag. Och se själva kabeln löstagbar. Det är en 2 meters gummikabel. Men nu ska vi ta en närmare kik på själva musen. Tar vi en närmare titt på musen ser vi att det är en mus för högerhänta, alltså knapparna på vänstersidan. Vi har 7 knappar totalt. Det är dessa två. Det är deras egna switchar till de här. De är specificerade för 60 miljoner klick. Så har vi även en klick i scrollen. En klick för DPI här och så 3 knappar på sidan. Hoppar vi över här på vänstersidan och kollar på de här knapparna så ser vi att det är 2 naturligt placerade tumknappar och en extra knapp. Så som jag håller så kommer inte jag åt den, men så det kan ju för mig då till exempel användas för play och paus och sånt där för musik. Men beroende på hur du håller då så kanske du håller mer framåt, men jag håller som sagt här bakifrån. Värt notera är att det här är silikon, vilket ger väldigt bra friktion när det har börjat användas ett tag. Så väldigt, väldigt trevligt materialval där. Kollar vi på högersidan däremot så finns det inga knappar. Men vi har 2 stycken sådana här silikonplattor för fingrarna att vila på. Har du väldigt, väldigt små händer så kan vi glatt meddela att det även går att ta loss hela de här sidorna. Nackdelen då är att du tappar tumknapparna. Men musen blir väldigt, väldigt lätt och behändig i det här utförandet. Eller så är det för att komma åt att fästa de här små vikterna vi pratade om tidigare. Det är nämligen så att om jag vrider och vänder på den här. Alla kanske inte bryr sig om detta, men för den som faktiskt tycker om att justera vikten på musen och hitta exakt rätt balans för sig själv så är det här ett väldigt, väldigt bra sätt att göra det. Tumme upp. Så ska vi se om vi också kan få in den. Där ja. Så. Och när ni väl har satt på dem så är det bara rakt tillbaks med de här plattorna och de fäster magnetiskt så är det bara att tjoffa på dem. Men det här viktsystemet är ju bara en av de 2 stora nyheterna med musen. Som tidigare nämnt så har den då 2 optiska sensorer. Det här systemet heter TrueMove 3 Plus och det innefattar både en primär sensor som är en vanlig TrueMove 3. Samma som vi har sett i Sensei och Rival 310 som är väldigt uppskattad av många vad vi har förstått. Så har de också en separat optisk som endast läser höjdled. Tanken med detta är att man då kan ha lift-off distance som är väldigt precis och som går att ställa in själv. Den här musen har mellan 0,5 mm lift-off och 2 mm. Om jag vänder på den och bara försöker demonstrera så är det alltså att det är alltså så fort man lyfter den 0,5 mm ifrån så kommer den primära sensorn stängas av. Så då kommer den aldrig regga någonting i sidled utan då är den helt av då. Och på det här sättet då så hävdar de att man kan få äkta 1-1 så att den slutar regga så fort den är från marken. Som att när man väl har flyttat ner den igen så har man inte justerat något i sidled överhuvudtaget. Jag är inget proffs och jag har inga mätutrustningar för detta. Men det känns verkligen som att den är väldigt, väldigt precis. Och om ni redan sitter på en Sensei eller Rival 310 så vet ni att det är bra precision redan. Så här är alltså ett snäpp upp. Inte att glömma, för dig som till exempel åker på LAN eller turneringar så går det även att spara exakt alla inställningar direkt på musen. Den har en ARM-processor i sig där du kan ha till exempel lift-off distance, sens och allt då, sparat färdigt. Och detta var vår genomgång av SteelSeries Rival 600, en riktigt högpresterande gamingmus. Och framförallt roligt att det går att justera vikten, både vart man placerar vikten och hur mycket. Så det här är nog en mus som man kan leka länge med för att hitta exakt rätt känsla. Och det var inte mer än så. Det här var Johan på Inet med SteelSeries Rival 600. Vi ses i nästa video. Ha det bra.